Hallå där alla slagerälskare och Eurovision-nördar. Och alla er andra som bara gillar att bänka i framför tvn på lördagar. Det är jag som är Fanny. Och jag heter Ylva. Och vi har båda alltid drömt om att vara med i just Eurovision. Därför ska vi nu ta reda på om vi har vad som krävs för att bli riktiga slagerstjärnor. Ja, och för att göra det så tar vi såklart hjälp av Sveriges absolut bästa experter inom området. Och nu är det upp till bevis. Nu är det dags för uppträdandet. Ja, det är Fanny. Alltså nu står vi här, Ylva. Men alltså det är fruktansvärt nervöst nu. Det här är ju också våran dröm. Det får man ju inte glömma. Nej, exakt. Ja. Jag känner mig lite grann som att man sitter längst upp i fritt fall och bara har blivit ditlurad. Nej, inte ditlurad, men så att man har köpt biljetter men bara önskar att man inte köpte den. Och nu måste man åka ner. Exakt, men det blir kul när man har åkt. Ja, blir det det? Du är ju höjdrädd ju. Känner du som en slagerstjärna nu då? Alltså jag har nog aldrig varit mer slager än så här. Det här var, alltså alla ni där hemma måste prova detta. Ja. Det är fantastiskt roligt. Ja. Däremot, Ylva, hur har det gått med ditt ben? Ylvas ben gick typ i led när hon gick ner i spagat. Det är sånt som händer när man är en slagerstjärna, va? Vad säger du då? Är du en slagerstjärna? En dröm har gått i uppfyllelse. Exakt. Så att om vi hade tävlat ikväll, hoppas vi att det hade kunnat gå bra. Men det kanske inte hade gått. Men vi känner oss i alla fall som slagstjärnor och det var ju målet. Vi känner oss som fem getingar just nu och det är som ni vet det bästa av det bästa.